Persson trycker mot Andersson Larsson med ganska bra skottläge. Vad tar du turen vägen då? Andersson spelar Hedlund och det är 1-0. Larsson, Hedlund ska ha bollen, får inte det. Bra försvarsspel emellan. Här Willensson igen. Passar den här gången. Bergström letar skottläge och hittar det också. Linus Bergström gör 1-1. Andersson, Nystedt håller i, spelar Andersson och det är mål. Andersson lyfter in mot målreturen, Trolle Lind, den kan du inte släppa ut sådär. De här lägena ska de hålla sig undan från Nystedt. Åh, prövar en snurr. Vart tar bollen vägen sen i nästa skede? Holmgren, Andersson, Degeryd kan spela ut till Nystedt. Oj, vad läckert spelat. Vi hör från någon domarduo, men spelet går vidare. Höllviken har ändå bollen. Så. Och Udvis larvar, Wiklund gör 5-1. Åh, det är en nyslarv från Höllviken. Insticket. Ställer vi om åt andra hållet. Rasmus Andersson, vilken fin öppnande passning till Sebastian Degeryd. Andersson trycker sig fram. Sonitsson, Hedlund och det är 7-1. Och det är ett nattsvart. Åh, Bergström nu då. Ja, där kommer reduceringen. Kampen för en stund. Ja, Sonitsson lyckas peta fram den till Larsson. Och han sticker upp den i nättaket. 8-2. Blir av med bollen den här gången till Landström. Åkerlund över till Karlsten. Åh, Karlsten och Ljunggren bollar fram och tillbaks. Här Andersson. Och det är en stund. Åh, vilken öppnande passning till Johan Larsson. Nu snett. Andersson. Skjuter Nystedt till Andersson och det är 11-2. Så vinner Holmgren bollen. Åh, vilken fin passning av Degeryd till Peter Kronberg. Här med bollen igen. Står en jättedålig passning och då ger Jonas Landström mål. 13-2 med 2 minuter kvar och ja, fortsätter att trycka sig fram. Nystedt, och vilken passning av Victor Nystedt till Sebastian Degeryd, 14-2. Olsson Åkerlund får inte riktigt tag i bollen, här kan omställningen då. Ring skjuter, bra skott av Ring, sitter klockrent i bortre krysset. Mot Anton Grönlund, två ynglingar, oj, oj, oj! Ja, Daniel Ring, han bjuder på en riktig läcker bit. Lång öppnande passning på Bergström. Åh, skottet! Ja, det blir mål igen. 3-0 här i tredje perioden. Arvidsson letar passning. Oj, vad fint gjort av Lukas Arvidsson. Nivestam, ja, bra vändning. Nivestam gör mål. Här då läget för Ring som blir 3-målsskytt. Han får göra sitt första hattrick. Ljunggren fram till Åkerlund och så får David Karlsson göra mål, men han håller trycket. Holmgren, Larsson, Degeryd och det är mål igen. Sebastian Degeryd skjuter för en gångs skull, annan väst. Holbeck in den andra bollen, Persson gräver fram den. Bergström förlänger vidare mot Willensson. Åh, Willensson gör mål! 17-8 då när Johannes Willensson. Här har vi just Udvi. Åh, så är det mål igen. Kronberg, Nystedt. Och han får göra ett mål till, Victor Nystedt. 18-9. Med 26 sekunder kvar. Lund och så Flod skjuter när siffran är över. När siffran är över. När matchen är över ska jag säga. Ja, 18-9 får vi. 27 mål. Eftermiddag här och något form av målrekord tydligen.